Europa och varmt välkommen till en ny tid här på min YouTube-kanal. Jag i dagens video ska skicka iväg en hälsning på YouTube också till en person som heter August. Tjena August, hoppas allt är bra med dig kingen och allt är bra med dig och att du får en fantastiskt trevlig dag och njut extra gott den här helgen. Får jättegärna skriva vad du ska göra, det är kul att veta faktiskt. Men jag hoppas att du blir glad för att min hälsning som jag ger till dig. Glöm inte att likea, kommentera och prenumerera. Och vill ni vara med i dagens hälsning får ni jättegärna skicka iväg en kommentar så ska vi lösa det så fort som möjligt. Men vi hörs i nästa video. Ciao, ciao.